Nu vill jag säga välkommen till Lars Erik. Det är så konstigt att säga Lars till dig, måste jag säga. Lars Erik Gustav Holm. Du låter som min mamma. Jag sa alltid Lars Erik. Ja. Hon sa alltid Lars Erik. Lars Erik, kom in och ät. Lars Erik, gör läxorna. Lars Erik. Så att när du säger Lars Erik så får jag så här mamma memory. Ja. Mm. Mamma och du var rätt lika. Tack ska du ha. Jag visste du skulle säga det. Du, Lasse, har du något visitkort? Ja. Det har du. Vill du ha? Har du det på riktigt? I min rock. Ja, jag är mest intresserad av vad det står på det. Ja, det står faktiskt producent. Det står producent. Mm. För, alltså, jag någonstans satt och funderade på dig lite grann och så tänkte jag, vad kan det stå? Jag är med låtskrivare. Mm. Det skulle kunna stå. Mm. Mm. Musiker. Ja. Ja. Artist. Ja, det kan man nog säga. Programledare. Mm. Livsnjutare. Ja. Ja. Golfare. Yes. Yes. Du måste inte välja, men vad känner du det mest som av alla de här sakerna? Alltså jag brukar säga så här, när det gäller epitet och rubriker på mig, så är jag en musikarbetare. Mm. Jag har jobbat med musik i hela mitt liv, från jag var 16 år. Mm. Och jag har varit och hoppat på olika tuvor och haft glädjen och förmånen att kunna välja olika podier att stå på och lärt mig väldigt mycket. Så att musikarbetare, det är ett bra musikarbetare. Mm. Ja. Vad hette din mamma nu? Mamma hette Ingrid Elsa Märu. Ja, Ingrid Elsa. Elsa Märu. Alltihop alltså, så långt namn. Nej, men alltså hennes, ja, där det stod på Ingrid. Passet. Ja. Ingrid hette hon. Ingrid, ja. Lilla Ingrid. Om jag nu är så lik henne, så sa aldrig hon till dig sådär att, nej, men Lasse, på riktigt, du kan inte hålla på med det här. Alltså, det var nu får precis, du klippa och skaffa ett jobb liksom. Mm. Jag var ju familjens svarta får. Jag skulle bli någonting i näringslivet, tyckte min pappa. Mm. Och min pappa och jag, vi hade väl inte samma uppfattning om rock'n'roll. Helt klart inte. Men det var ju så här att Elvis för honom, jag vet, min mamma sa alltid när jag hade köpt min första Little Richard single, eller EP heter det. Mm. Jag satt hemma i trans, jag var helt salig. Hela världen öppnade sig av lycka. Då sa mamma, stäng av den där gubben som skriker. Så. Och då föll allting i kras med mina drömmar om näringslivet. Utan jag blev en rock'n'roll-musikant. Riktig rock'n'roll-musikant. Du, programledare har du ju varit också en massa år. Det är också en sån här stolpe in. Ja. Jag hade turen att få en fråga som jag var egentligen livrädd för att ta. Att göra ett program där totalt okända unga män och kvinnor och flickor och pojkar skulle ikläda sig rollen som Barbra Streisand eller Elvis. Sikta mot stjärnorna, alla minns väl det, eller hur? Kommer du ihåg de här som var med tävla? Kommer du ihåg, blev det något av dem? En del kom jag tittade. Henrik Åberg fortfarande. Cecilia Wennersten är Melodifestivalen nu. Ja. Kommer du ihåg Robban Haglund? Robban Haglund. Vad var han, föreställde han? Ja, han sjöng Just a Gigolo. Möjligt. Det är ingen som har imiterat dig någon gång. Nej, det fick de inte göra. Det fick de inte göra. Nej, det sa jag bestämt nej till. Himla tur, för nu har du ingenting att säga till om. Nej. Nu ska du nämligen få träffa några som gör det. Här har du Fantastic Four! Stazioni Marinara capricciosa kan inte låta bli. Jag blir fascinerad, känner hunger, känner törst. Det gör mig passionerad. Yeah.
Fantastiskt. Oj, oj, oj. Och Lasse, bredvid dig så har du Robban. Vad var det? Du var alltså... Just a Gigolo. Van Halens sångare. Ja, precis. Ja. David Lee Roth. Vilket år? 96. 96. Berätta, hur var du var med? Hur var Lasse som programledare? Tog han hand om er, eller? Ja, det tycker jag. Jag tycker Lasse var... Det här var ju mitt första tv-framträdande som vi gjorde då. Musikta. Och det jag kommer ihåg är att han var otroligt glad, lätt till skratt och väldigt omhändertagande, tycker jag. Definitivt. Det är sant. Det var då jag hämtade dig på kontoret och så gick vi in på mitt kontor, eller hur? Precis. Mm, precis. Ja. Men du var lite nervös när du skulle göra första programmet, eller hur? Första programmet, fullkomlig mardröm. Jag gjorde alla fel en programledare kan göra. Jag gick in och sa så här till en ung flicka som heter Anna Nilsson som skulle vara Olivia Newton-John och sjunga Hopelessly Devoted to You. Jag satte mig på kontoret och sa, ja Anna, du vill ju bli musikalartist. Ja. Och tänker du dansa och sjunga för hela Sverige då? Ja. Så jag höll på i 5 minuter. Jag gav frågorna. Jag gav svaren i frågorna. Det får man inte göra. Säga, hur har det gått till Anna för att du ska komma hit? Och så då får man ju ett svar. Jag gjorde ett sånt här grundfel. Men det blev väldigt, väldigt, väldigt det blev bra. Sen. Ni får fortsätta att sitta och prata, grabbar. Ja. Sitt kvar bara. Jag ska ta och gå bort till telefonen för någon ska få välja en låda. Hallå, hallå.